هذا المسلسل برعاية ترانسفير جالاكسي، اس اي مابلر، سناب دكتور. عنجد حلوة حلوة؟ دي قودة دادر أس أصدق إحنا رجال؟ وفي كرينور هنلر يؤد عن شانهيت شكلها سحرتك قبل ما انتصل تكرو أت يو إيه ستيلي نوك خليني أشوف وقف شوي تعال ما خليني أضبطك شد لي كتفك شد كمان شد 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 كتفك ايوه اسحب بعدها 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 كمان ورجيني ابتسامه ابتسامه اكثر اكثر ابتسامه هلا جدي زي المدير جدي ماشي جود Du ser glad ut idag. Jag är alltid glad. Vi kvinnor. Du ser annorlunda ut. Det måste vara något. Emily, det måste vara något. Du ser snyggare ut. Jag vet. Det är en kille. Ja, men det är för tidigt. Men Emily, jag är så glad för din skull. Jag är så glad. Någon förlorar och någon vinner. Ingen kan ha allt. Kärlek är ett krig. Känslomässigt krig. Obevekliga mardrömmar. Allt eller ingenting. Förmodligen är det hur kärlek ser ut. Och kanske ju mer konstigt, desto bättre. Det är trevligt att vi träffas och du är en stilig läkare och det passar bra på en plastikkirurgisk klinik. Så kan jag inte relax, hade min blodvärk. Nästa patient är här. Ja, ta in den. Beställa nya munskydd. Okej, vi fixar det. Förresten, varför använder kirurgen munskydd? Det är en bra fråga du. Kanske därför att patienten ska inte se vem är det som sätter knivar i dem. Okej. Hej, hej. Hej.
Tack för ett trevligt möte. Jag ska bara prata med klinikchefen Anneli om dina arbetstider och din semester. Och jag tror att du kan börja arbeta hos oss redan idag. Shukran iktirle elak. Betmanna enni kon an tahsan zannak. Jag är säker på det. Gå och hitta doktor Niran. Han kommer att ta hand om dig. Doktor Niran? Lishma antal madir hon och lazam lishmak? Jag är medicinskt ansvarig och doktor Niran har arbetat hos oss i många år. Han kan systemet och han kommer att kunna ta hand om dig på bästa tänkbara sätt. Okej. Vem blir i hela? Han är på sitt rum. Han har några patienter där. Okej. Med till mamma tack. Kom in. Jag har fått 3 barn och det har gjort att min mage har förändrats jättemycket. Jag känner att det är dags att fixa det nu. Tahim, fjande kamrachi? Inte vad jag känner till. Men jag äter Alvedon för huvudvärk. Hej, men fjande muskilla. Tahim, bedäckni? Jag slutade för 2 dagar sedan. أغلب المرضى بيجوا لعنا بوقف الدخان قبل ما يجوا لعند الدكتور ما بعرف ليش طول نحن مفتشين هون على كل حال انا بنصحك انه توقف الدخان 3 اسابيع قبل العمليه و4 اسابيع بعد العمليه وخذ هيك فرصه ممكن توقف الدخان نهائيا يلا بابا اوكي من هور سكامي ما قبلي هلا حروح على غرفه الفحص افحص معدتك وبعدين حورجيك كيف ممكن تصير معدتك تفضلي معك Emily? Ja? Har vi alla implantat på plats? Jag tror det fattas någon storlek. Skriv ner det, så vi behöver beställa dem. Du behöver inte göra allt. Jag och Sara kan göra det. Du har viktigare saker för dig att göra. Emily, du vet att kliniken är mitt hem. Och jobbet, det är min andra jag. Som jag kan bara lita på. Men du är fortfarande snygg och stark. Du kan om du vill. Men jag behöver inte det. Jag har mig själv. Ja, det stämmer. Precis. Tyvärr så jobbar vi inte på helger. Vet du vad? Återkom när du har kollat ditt schema. Och sen så hörs vi då, så bygger vi en ny tid. Super. Tack så mycket. Hej. Merhaba. Hej, hur kan jag hjälpa dig? Andi Mahadma, doktor Nirensa Hattashurba. Ja. Är det du som är Salma? Jag måste gå ut. Då kan du bara snälla sätta dig där borta, så kommer jag strax hjälpa dig. Merci. Tack så mycket. Vad tror du? Hon är en ängel. Binnispa Eli. Hej modir, manna malak. Jag har träffat många. Många läkare. Och det är ingen som har varit som hon. Hon är något alldeles speciellt. فايت اللي عندي وعارفة من وراها بنت حواء سحرتك إيران يا على الرغم انه انا مو شايف الاشي اللي انت شايفه بس على كل حال هذا مو موضوع انا جايك بشغلة تانية بالنسبة لي هي مغرورة شوي سنسون سنسون يا شو وين انت يا بس سيبي كنا عم نحكي عن رواية لوليتا بس بعد 60 نيران du är en ung kirurg och det finns mycket som du kan men det blir också mycket du kommer att kunna lära henne och hon kommer att visa sig i början att vara besvärlig men snart kommer hon att visa sina förmågor okej هلا انا منا جايك مشان نتناقش عن موضوع عملي جايك مشان مريضة Och vad har patienten för något? Marina fick en fettet i botten kbir بعد الولاده وفي عندها دياسيس كبير بتخيل انه موضوع خياطه العضلات ما حيكفي ممكن نحتاج لشبكه Är hon hos dig? Eh, عندي بغرفه فحص الدكتور اماني معها حاليا Kan du skicka henne till mig? Hon kan komma ner till mig tillsammans med اماني يا زلمه صراحتنا باماني تبعك خلنا نخلص من المريضه وبعدين بنلاقي حل لمشكله مراهقتك المتاخره Och efter detta får du berätta för mig om اماني Thank you.
هذا المسلسل برعاية ترانسفير جالاكسي، اس مابلر، سناب دكتور.